En korsning mellan järnväg och landsväg brukar kallas plankorsning. På större vägar finns i regel varningsmärken före korsningen. I Sverige finns mängder av korsningar mellan enskild väg och järnväg som saknar varningsmärken. Iaktta alltid största försiktighet i dessa korsningar. Ett tåg har en enorm tyngd och därför tar det tid att få stopp på det. Tåg som kör 130 km i timmen har en stoppsträcka på nästan 1 kilometer. Varningsmärkena står normalt 150-250 meter före korsningen, men i tättbebyggt samhälle står de strax före korsningen. Sträckan mellan varningsmärket och korsningen delas i regel upp i 3 lika delar med hjälp av avståndsmärken. Det första avståndsmärket har 3 streck och sitter på själva varningsmärket. Nästa märke har 2 streck och det sista 1 streck. Invid korsningen står kryssmärken som visar om korsningen har 1 eller flera spår. Det här kryssmärket visar en korsning med 1 spår. Det här visar att korsningen har 2 eller flera spår. På större vägar finns bommar över hela eller halva vägen, kombinerade med ljus- och ljudsignaler. Ibland finns bara ljus- och ljudsignaler. När du närmar dig en korsning ska du sänka hastigheten så att du lätt kan stanna om det blir nödvändigt. Det är sikten i korsningen som avgör hur mycket du behöver sakta in. Om ljussignal visar rött eller ljudsignal ljuder eller bommarna börjar fällas ska du stanna på betryggande avstånd och så att du ser signalen. Kör sedan inte förrän bommarna är uppe och den röda signalen är släckt. Om du är på väg över just när det växlar till rött ljus kan det vara bättre att köra över snabbt än att riskera motorstopp. Kontrollera alltid att inget tåg kommer, även vid korsningar med säkerhetsanordningar. Passera sedan korsningen utan dröjsmål. Det är förbjudet att stanna i järnvägskorsningen och att parkera närmare än 30 meter från den. Skulle du få motorstopp i själva korsningen kan du lägga i ettans växel och vrida på startnyckeln. Då klarar startmotorn att dra bilen de få meter som behövs för att du ska komma av spåret. Det är i princip alltid förbjudet att köra om i en plankorsning, men det finns några undantag. Det är alltid tillåtet, men i de flesta fall är det mindre lämpligt att köra om cykel, tvåhjulig moped eller motorcykel utan sidovagn. Det är även tillåtet att köra om andra fordon när det finns bommar och när det finns trafiksignaler som visar grönt.